Yo, YouTube! Vi är tillbaka med ett helt nytt spel. Men alltså, det är någon som pratar hos mig. Pratar de hos dig med? Ja. De pratar massor. Vi är tillbaka med ett helt nytt spel, It Takes Two. Vi har aldrig spelat detta innan, men man, vad jag vet så ska man typ så här klara av olika banor tillsammans och tänka. Det är typ som ett pussel. Ish, kan man säga. Fast man går fram och tillbaka, tror jag. Jag har ju aldrig kört det eller sett det. Nej, samma här. Den här, alltså, detta spelet har varit jävligt hypat. Och det är ju ett multiplayer-spel. Så att om ni gillar den här videon när ni har tittat färdigt. Så att om ni vill se mer av det här och om vi gillar det. Så att tumma upp videon. Så ska vi se. Nu ska vi välja något här. Du är tjejen. Nej. Jo, kolla, jag tog killen. Alltså det är väl inte ett multiplayer-spel. Man kan vara två på det totalt. Jag tror det är ett multiplayer-duospel. Kallas det? Ja, duospel-multi. Kan man köra solo på det? Det kan man va? Jag vet. Ingen aning faktiskt. Det är första gången båda du har testat det, så jag har fan ingen aning alltså. Pausa, gör det för dig då. Ja, det är bra. Fan vad nice. Vi hatar ju såna här jävla cutscenes, ja. Cutscenes. Det här blir massa hoppande. Vill ni se cutscenes så får ni kommentera det till nästa avsnitt om det blir till, om ni tycker om det. Men det kanske är föräldrarna nu som har blivit gubbarna. Är det? Kvaliteten är galen ju. Ja, tror jag är kul att kolla på såna här spel. Jag vet inte. Vi ska stoppa i fuses nu, okej. Okay. Vi måste samarbeta. Japp, det är ett samarbetsspel. Jag tror båda måste göra var sin grej på alla banor för att komma vidare. Typ. Vårt mål måste ju vara på YouTube att vi klarar ut detta spelet. Någon ja, gång. Ja, precis. Åh, jävlar. Hey, my body feels weird. Because you're made of clay. Keep your eyes on the fuses. Okay. Don't you feel weird? I mean, vad bra gjort du var. Ja, det är asballt ju. Nej, han springer iväg. Ja, jag trillar ner. Shit. Nu kan jag ju kolla vad du gör med. Oh, nice. Vänta. Nej, jag trillar ner på samma ställe hela tiden. Jävlar, han parkourar. Kom hit och... Nej, kvaliteten är galet bra. Det här är kul som vann. Hallå. Caps toggle sprint. Jävlar, jag springer. Kolla på mig. Här ska vi göra något garanti. Ground and pound. Vi ska göra samtidigt. Okej, okay, lugn. Vänta. Hoppa på tre. Ja. Ett, två, tre. Fan, vi måste samarbeta, Kevin. Ja, det här kommer inte gå bra. Ah, du ska ju hoppa på den va? Okej, spring. Vad gjorde du? Slide. Oj, jag dog med. Jag dog igen. Ah, så. Du ska ha dubbelhoppa sen dash. Dubbelhoppa och dash? Hur fan dashar man igen? Skift. Okej. Oh, nej, jag var jättenära. Okej, okay, vänta. Ja. Jag tog världens jävla dubbelhopp. Du är ju aslångt bak. Nu ska vi nu putta den här. Jag kommer aslångt bak. Jag är fan här. Ja, kolla nu. Nu ska du... Du ska putta den. Så. Och sen hoppa upp. Du kan du komma upp eller? Ja, det är nice. Fast vi är här då. Fan, vad roligt att vara. Fast, vänta, det är ju en jävla såglund. Här är ju el, det är ju fel på elen. Kolla, hej! Jag puttar. Va? Du måste med putta, tror jag. Ja, jag kommer. Åh, jävlar! Nice. Ja, du tog den. Ja, nice spel. Alltså, jag gillar alltså denna kvaliteten som fan. Ja, det här spelet var ballt alltså. Vad kostade, vet du? Ingen aning. All right, nu ska vi se. Så alltså, gillar ni spelet nu så måste ni tumma upp om ni vill se oss spela igenom detta. Så detta är verkligen sånt perfekt spel för kanalen. Ja, vi ska trycka på den va? Ja, det är det.
Det är lite jobbigt med så här dubbelskärmen, fattar du? Ja. Man måste typ sitta lite snett. Ah, nu kommer han igen. Men liksom hela handlingen med detta nu är att vi ska bli kära i varandra. Ja, precis. Men jag är redan kär i dig, Kappa, så det är lugnt. Ja, jag är inte kär i dig. Ja, då får vi hoppas att du blir det under spelets gång. Ja. Nu är det boss. Eller? Åh, jävlar, han dansar upp allting. Jävlar, vilket galet spel ändå. Jaha, så, ja. Vi ska in där nu. Saving, stora. Nu kör vi. Ja. I wonder where that annoying Whee! He said Rose bought him. Fan vad du springer. Oj. Nej, där skulle du inte gå. Rose bought him. He doesn't sound like a book she would buy. Kom igen, oh. Ska vi bli insugna av den? Oj. Fan vad snyggt det här spelet är. Ja. Det var det jäkla i. Ja, man skulle inte bli insugen. Du ska inte dit in, du ska hit. Oj, du ska inte dit heller. Aha. Hej, kom. Nej, du ska inte dit heller. Kolla. Åh, du håller mig. Hej, kom. Ska jag? Här nu, kom. Nu. Du ska hoppa. Alltså, kolla, jag styr ju denna som en orm. Ja, men du ska hoppa på den andra nu, Kebbe. På den gröna. Då fixar du ändå. Ja, det är knappen. Nice. Vad kul. Alltså, jag är impad. Jag är också impad som fan att det är så snyggt. Ja, jag trillar ner, du. Dude. Ja, jag trillar ner igen. Bye, bye. Nej. Oh, jag klarar mig precis. Här ska vi någonstans igen. Jag har fortfarande låg jävla sens alltså. Ja du. Men vad fan. Igen. Ja. Kom nu, Kevin. Nu ska vi styra den igen. Oh, du dör nu då. Där. Nu kör. Ja. Oj, kör. Du måste in från andra hållet ju. Ja. Kör, hoppa. Men den blåser ju ut. Jag styr ju denna med. Aha. Vänta, jag kanske ska klättra upp på dig då. Jag klättrar upp på dig, vänta. Eller ska jag... Ah, nej, du ska styra den andra, den andra. Ja, jag vet. Vänta, så här. Testa, det är fett kul när man styr den. Kom, nu, kom. Då kommer jag. Okej, nu ska du byta håll. Du hoppar och kontroll. Är det något? Hoppa och kontroll på den. Ja. Japp, kom. Okej. Hoppar du ner den? Ja, jag är uppe nu. Åh, man måste träffa hålet. Okej, ja, det är bra. Åh, jävlar! Ja. That was kind of fun actually. Don't let go. Ja, nu måste du släppa. Du måste stänga av. Ska du kyla ner den eller? Nej, det är en knapp där. En grön grej. Jo, det blir kyld där. Kolla. Ta. Ser du? Åh, oh, kör. Nej, du måste... Hallå! Fan, du blir lite nedkyld nu. Men ska man ta den på mitten? Jag tror det är något med den gröna knappen, Kebbe, alltså. Nej, nice! Där måste vi sätta någonting. Nu, kan jag göra det? Jag använder mig själv som el. Okej. Vänta då. Alltså, det här spelet är så jävla detaljerat. Nu måste vi springa till andra då, tror jag. Där, ja. Och sen måste jag springa. Hej! Åh, sjukt! Det här spelet måste ni testa, YouTube, som gillar att spela tillsammans. Alltså, det här är ju skitbra.
Allting är nice, ljudet och allting. Japp. Alltså, de har lyckats bra med det här alltså. Vänta, vänta, lugn. Ska man klicka på den här knappen tror du? Vänta. Nej, du ska in här. Nej, jag ska bara testa. Jävlar. Vad roligt är att jag kan kolla för dig nu vad du gör. Ja, jag vet, jag vet, jag vet. Ja, fast jag har typ inte gjort det hittills, men nu lade jag märke till det. Eller man kollar ju bara på sin egen skärm. Mm. This looks dangerous. Just time your jumps. Ah. Ja, jag kommer. Åh oh, jävlar. Ja, du ska hoppa på den. Du ska väl hoppa på den röda där, den feta röda där ja. Nej. Va? Du på den feta röda bollen. Men nej, du ska snurra på den så den får fart eller? Nej, jag tror du ska hoppa på den röda feta den där ja. Nej, jag blir nerskickad alltså. Fast jag tänker att jag ska få öva dig på andra sidan på något sätt. Mm, vi ska se. Ja, ah, nu. Okej, okay, ja, där. Vänta. Den måste vända håll. Ja. Ja, okej, okay, nu ska jag se vad fan jag ska göra. Här är en knapp som går. Här är någonting, någon lina. Här. Ja, här. Jag kommer. Den körs automatiskt nu. Ja, ah, nice. Ja. Snyggt jobbat. Okej. Okay. Aj. Oh. Det gjorde ont som fan. We made it over. Yeah, let's keep moving. Jävlar, då kommer jag. Vad händer här då? Har du gjort det eller? Ja, jag har tryckt. Vi ska göra här. Ja, en av oss måste ändra. Ja. Tvärdugg. Jag ändrar då. Okej, kör. 1, 2, 3. Ja, 1. 1, 2, 3. Kör. Aj. Nej, okej, jag fattar. På 3 kör vi. Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nice. Okej, nu ska vi se. Okej, jag gör samma. Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nice. Alltså, fan, det är flygande. Åh jävlar, det här spelet var riktigt ballt alltså. Nu då. Ja, du ska hoppa ner den. Och sen kommer du skjutas upp. Ja. Wee! Nej, det var nice. Okej, kör. Jag stängde av lampan. Nu börjar vi ta oss uppåt. Oj, här är denna. Det känns som att man dör. Man hoppar in och testa. Var det rätt, eller? Ja, det är rätt. Ja. Där är vacuum cleaner. Jag kommer. Vad ska vi hoppa då? Nej, jag tror bara vi ska hoppa upp den. Du måste göra sådär igen. 1, 2, 3. Ja, 1, 2, 3. Ja. Okej. Okay. Nu då? Nu ska du... Nej, lugn. Vänta, lugn. Jag ska bara kolla en sak. Ah, här är någonting. Det är jag ska göra. Ja. Okej, okay, jag ska putta på den här. Ja. Ska det gå så snabbt? Ja. Vänta, du måste stanna den. Jag måste ställa mig på den. Ja, hoppa. Du får nog dubbelhoppa, eller? Ja. Ja. Sen ska jag ducka här, så. Så. Nice. Snyggt jobbat. Ja, jag klämdes igen. Du dog det. Här, du ska trycka nu så kommer jag hoppas upp. Och sen ska jag in, nu ska du ta den. Ja. Du måste springa dit, tror jag. Jag är på väg. Ja.
Nice! Nej. Okej, men vänta. Jag ska in här. Jag tror du kommer ut på någon annan ställe. Ja. Japp, japp, japp. Jag kommer här nu. Är det du? Kommer du komma här ifrån? Ja, jag vet inte. Jag kommer. Ja, är någon... Nu kommer det någonting. Ja, det är du som siktar, ja. Ja, jag träffar han. Du ska trycka igen. Vi ska skjuta in grejer här så han flyger ner. Nej, oj, oj, oj. Jag flög. Nej. Okej, jag fattar nu. Du måste lägga in sådana, va? Ja. Och så kan jag skjuta in dem i mål här. Sikta, ja, kör. Ja, ja, ja. Jävlar, vad svår den här var att sikta med. Ja, nu ska vi se. Oj. Kör. En jävla hantel. Ja. Nu är vi uppe hos... Ja, nu ska vi se om det här är första så här, bossens. Kom och styr sugan. Du är död. Där dog du. Styr sugan. Sugan, så ska vi suga upp sådana där och skjuta hans mun. Okej? Okay? Ja. Ja, ja, okej. Okay. Var är du nu? Ja, nu ska du... Okej, okay, nu ska du suga upp dem, okej? Okay? Det är jag som är. Vad ska jag vara då? Kör. Du måste ju träffa mig ju. Nice, snyggt. Hoppa. Hopp. Kom igen. Åh! Oh! Hopp. Hopp. Japp, samma nu. Ja, du blir träffad. Ja. Kör vi. Nej, nice, snyggt jobbat. Oj. Jävla minor. Här måste man vara lite skillad. Jävlar, du har konstig kameravinkel. Du har ju typ en pump för dig. Jag har ingenting nu, Kevin, när det skjuter så mycket. Jag har noll. Nu, sug. Du träffar ju typ inte. Nej, det är att den landar. Åh, aj. Aj, jag dog. Jag kommer igen. Oh. Nu. Två gånger till, tror jag. Är du redo? Tja. Ja. Yes! Nej, fram. Det är fel sida. Stop! Time to finish this. Ögonen, eller? Hans ögon. Tryck E hela tiden. E. Alltså, det jävla var köttigt, eller? Vad brutalt. Ja, vad äckligt. Alltså, va? Det är lite disturbing. Jävlar. Saving. Vi har savat nu. Nu så. Shit. Galen start, eller? Ja. YouTube, vill ni se mer av det här så får ni maxa tumme upp knappen alltså. Shit, det här var svinkul, så jag hoppas ni vill se det på YouTube, för det här är perfekt för oss alltså. Japp. Yep. Vad säger du, Kevin? Jo, det var nice. Så tumme upp för fulla mugga. Subscribe också. Det är viktigt om ni vill supporta oss. Så, ses vi i nästa video. Jävla kungar. Ha det fint allihopa. Hej.